Mörka ögon kan aldrig bli fel. Det kan vara både klassiskt och dramatiskt. Kajalpennan är en perfekt grund för sotade ögon. Börja applicera den längs franskanten och arbeta upp mot globlinjen i yttre ögonvrån. Ta en lite mjukare rundad borste och tona ut kajalen lite grann. Se till att du får kajalen mjukt fördelad över hela ögonlocket. Tona sedan även lite lätt uppåt och utåt. Var noga med att inte ha för mycket färg i penseln och tryck sedan på skuggan ovanpå kajalpennan. På så sätt så blir det mättat och man får en jämn yta. För att få ännu mer djup i den här makeupen så väljer jag att applicera en mörk lila nyans från ögats mitt in mot den inre ögonvrån och även lite lätt ut mot den yttre. Detta kan vara en valfri färg i önskad nyans. Nu är det dags för lite highlighter. Det applicerar vi precis under brynet. Ganska så försiktigt. Tonar det mjukt ner mot ögonlocket. Applicera även highlighten längst inne i ögonvrån och jobba ihop det med det mörka på ögonlocket. Applicera även lite ljus ögonskugga precis i ögonvrån, även på den undre fransraden. Det gör du lättast med en snedskuren pensel. Det som återstår nu är att tona ut den här mörka linjen. Därför väljer jag att plocka upp min rouge även på ögonlocket. Jobba i små snabba cirkelrörelser för att lätt få en fin uttoning. Som pricken över i för ett sotat, mörkt öga så avslutar jag med massor med mascara, men se till att inte få några klumpar.